Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Love's Enduring Promise. En amerikansk tv-western från 2004. Detta är den andra delen i vad som kommer att kallas Love Comes Softly-serien. De är alla baserade på en bokserie av Jeanette Oak. Den här filmen utspelas flera år efter den första och handlar om Missy som numera är lärare. Hon träffar en rik ung man som jobbar för järnvägen och blir direkt förälskad. Is this a private lunch or can anyone dine here? I hope I didn't startle you. No, I'm Grant Thomas. Missy Davis. Well, Missy Davis, I have surveyed hundreds of miles of land west of the Mississippi, but today is the first time I've ever seen anything as pretty as you in the viewfinder of my transit. De bokar in en dejt, men naturligtvis blir hennes pappa Clark skadad. Hon måste hjälpa till där hemma och missar därför dejten. Aaron, you hurt? Seen him trapped lots of times, Pa. I ain't never heard one do that till now. Scared me so bad, Pa. Istället träffar hon den mystiska Nate som var den som hjälpte Clark hem och som nu anställs för att hjälpa till på gården. Ska det kanske uppstå känslor mellan dessa båda? What do you think you're doing? Thought I might have a turn at the plow. Why are you helping me? Wait a minute, what's your name? Nate! I thought maybe we'd met before. I don't think so. I en sidohistoria får vi reda på att Nate egentligen heter Willie och är en barndomsvän till Missy. Han lämnade byn för 6 år sedan efter en familjetragedi och är nu redo att komma tillbaka. Fella could get lost in those trees if he wanted to. Willie. How long have you known? Boy does a lot of growing and changing in his teen years. When you told me about your pa's leg, well, that kind of confirmed it for me. My middle name's Nathan. Nate. Been using it for years. Because I thought if I changed my name, I could change my past. How's that working out for you, son? Men han är rädd att hans pappa inte ska förlåta honom för att ha stuckit som han gjorde. Men med Guds hjälp och Dale Mitchells monolog ska nog allt lösa sig. I saw your pa today, son. I don't know what happened between you two. I do know you're never going to step out of the shadow of your past until you see him. I saw a man with a face full of regret. Seeing you, talking to you, that might help him put his past to rest. Suppose you think I'm a coward for running the way I did? The way a man grieves, that's a personal thing. But I do know there are times when a man can be driven, take a trip in search of answers. And if that man doesn't find the answer he's looking for? Most often we're not looking for answers. We're in need of comfort. And for me, the only trip worth taking is when I kneel to pray. All the comfort I could ever ask for is right there. In God. You'll be fine, son. Precis som förra filmen så är det aldrig någon sorts riktig konflikt. Allt är tillrättalagt. Allt är simpelt. Folk har problem. Men egentligen är det inga problem för Gud finns där för att fixa det. Nate, eller Willie, träffar sin far. De blir ovänner. Sorry, I left like I did. Well, at least your ma had the guts to tell me to my face she was leaving. You know what happened to her? No. Then I guess you're a lot like your mama. I'm here now. I came back to set things right. Hope you could. What could I do? I could pretend that none of this ever happened.
I'm not asking you to pretend nothing, Paul. I'm asking you to forgive me. You want me to forgive you? Men på slutet löser sig allt. Missy går på dejt med den rike Grant och allt verkar vara frid och fröjd. Men sen visar det sig att han är en dålig man, då han vill försörja sin familj och ge henne allt de vill ha. I see us traveling and exploring together. Midnight picnics under a canopy of the brightest stars. Or dining in the finest hotels. A life brimming with anything and everything you could ever want. That life sounds like a fairy tale. That life could be ours. You would never have to turn a spade in soil again or toil at planting your own food. And if I did have to plant and plow? Do you see yourself right there beside me? You're missing my point. I wouldn't have to be there because no wife of mine would ever struggle, if even for an hour in a field. Hon är istället ute efter en man som tillåter henne att ha en egen identitet, egen vilja och drömmar. Clark blir skadad och ligger för döden, men naturligtvis dör han inte. Hur skulle Dale Midkiff kunna vara med i de 4 kommande filmerna om han dör redan här? Jag gillar faktiskt denna filmen mer än den förra, men det är aldrig bra här heller. Det är dock aldrig tråkigt, utan det är småcharmigt hela tiden. Skådespelaren gör sitt jobb. January Jones spelar Missy. Hon har varit med i allt från The Glass House med Stellan Skarsgård till Anger Management med Adam Sandler till Love Actually innan hon gjorde denna filmen. 3 år senare fick hon sitt stora genombrott med Mad Men. Hon blev dock ersatt av Erin Cottrell till nästa film som kom ut året efter. Som helhet är det en småcharmig film som aldrig lyfter. Betyget blir en 2.